Ja, bortsett från hårt arbete som det alltid krävs för att komma någonstans, så tror jag handlar om att ha lite tur, att man är på rätt plats vid rätt tillfälle och att man är lite grann beredd på att det kommer en chans, att man har förmågan att bestämma sig för att det här är en chans och den tar jag, så att ja, man är beredd att flytta på sig om det behövs kanske också. Den största yrkesmässiga motgången tycker jag var när vi på Vistrand, som är en Göteborgsbaserad advokatbyrå, startade ett Stockholmskontor, ett ganska litet kontor. Det var jag en delägare till, och vi hade tänkt då att vi skulle expandera det ganska bra på 90-talet, och det gick inte alls. Efter två och ett halvt år så var vi tvungna att konstatera att vi klarade inte av det, och det var jobbigt. Men då bestämde vi oss för att istället göra en fusion med en annan byrå för att ta hjälp av deras etablerade position, så att säga. Och det har då sedan lett till det väldigt fina Stockholmskontor som vi tycker att vi har idag. Så att man kan väl säga att vi vänder det till något positivt. Det är en svår fråga, kan man säga, för att yrket kräver att man ställer upp väldigt mycket för sina klienter och att man är tillgänglig väldigt mycket. Men samtidigt så är det ett fritt yrke, vilket gör att man har möjlighet att bestämma ganska mycket själv, både när man utför arbetet och var man utför det. Och det är väl att försöka ha förmåga att använda de chanserna det ger till att skapa balans, tror jag. Och bortsett från att de ska vara bra jurister naturligtvis, så tycker vi det är viktigt att de är intresserade av affärer och näringslivet, för det våra kunder håller på med. De är i näringslivet och gör affärer, och då vill vi att våra jurister ska vara intresserade av det kunderna håller på med. Sen tycker vi ju att det är viktigt, vi arbetar med människor, så en viss mått av social kompetens, ett slitet uttryck, men ändå det behöver man ha. Jag brukar säga att man ska ha empati, förmågan att förstå vad den man pratar med, alltså sätta sig in i den personens ställning, position, och förstå vad det är de behöver för hjälp. Och sen så är det väldigt bra om man har en viss pedagogisk förmåga, så att man kan förklara vad det är man tycker att de ska göra och varför man tycker att de ska göra på ett visst sätt. För det är ju rådgivare vi är, så att det är viktigt både att man ger rätt råd och att man verkligen når fram. Man ska sätta upp tydliga mål och bestämma sig för vad man vill, och det tycker jag är riktigt. Men jag tror man ska akta sig lite grann också för att bli för fokuserad på ett visst mål. Det är bra att tänka igenom olika situationer som skulle kunna inträffa, försöka föreställa sig hur det skulle vara att vara på olika arbetsplatser. För att det kan ju hända att det dyker upp en jättebra chans som inte är precis det målet man hade satt upp sig som förstahandsval. Och då är det bra om man är förberedd på det och kan ta chansen innan den försvinner. Så jag tror man ska tänka igenom olika scenarier där man skulle kunna tänkas trivas i arbetslivet.